Camilla och välkommen till oss här på Middlecon idag. Hej, tack så mycket för att jag får vara här. Du, vi har ju båda jobbat i IT-branschen lite olika antal år, men ändå. Varför tror du att den IT-branschen vi jobbar i är så förändringsbenägen som den är? Jag tror det sitter väldigt djupt rotat i vår kultur för att vi hela tiden måste hålla oss uppdaterade med vad som händer. Dels i våra egna system men också våra kunders behov. Och har du några exempel på hur det här påverkar oss eller hur vi jobbar med att ständigt ska säga, förbättra vår kunskap eller annat? Så jag själv försöker hela tiden fortsätta lära mig. Alltså varje dag försöka lära sig någonting. Och vi har ju även ett jättebra system med badges där vi kan fokusera på till exempel våra nya clubpacks när vi vill lära oss något nytt. Ja, vad roligt det här att du nämnde det här om CloudPax då. Det är ju en nyhet som har kommit från IBM. Vad är CloudPax för någonting egentligen? Så IBM har försökt att identifiera de hinder som man ofta stöter på. Och tillsammans med Red Hat så har vi tagit fram CloudPax. Och det är då en paketering med IBM-mjukvara som är optimerad för att köra på OpenShift. Och OpenShift är Red Hats containerplattform. Så den är ju byggd då på container och Kubernetes-teknologi. Men man måste väl då köra den här nya produkten på IBMs cloud-plattformar? Nej, det måste man faktiskt inte. Så OpenShift gör det möjligt att den här är cloud-agnostisk då. Så den kan köra on-prem, eller privatmål, eller publikmål och inte bara IBMs. Varför har man tagit fram den här produkten överhuvudtaget? Så att det är ju för att möta de nya behoven som kommer och att kunna deploya på ett snabbt sätt och kunna utveckla på ett enkelt sätt. Och samtidigt spara kostnader. Mm. Vem tror att det här passar för då? Vem är det som du tror först kommer att utnyttja den här nya teknologin? Så att det finns ju hur många use cases som helst egentligen. Jag tycker att retail är superintressant. Där vi ser att kunder har ett behov av snabb information, man vill veta vart ens varor är, man vill ha personlig reklam till exempel. Och det betyder att företag måste kunna ta fram data oavsett var den ligger, om det är legacy eller nya applikationer i molnet. Och då kan man ju ha en sån API-strategi där man öppnar upp data. Eller bli eventdriven och väldigt snabbt reagera på vad ens kunder gör för något. Ja, du nämnde här API och event. Men det är väl några av de här produkterna som ingår i CloudPack for Integration. Hur ser den paketeringen ut? Ja, men det stämmer. Så att det ingår flera produkter där, bland annat API Connect som är vår API-plattform. Där man skapar, hanterar, managerar och exponerar API bland annat. Sen har vi App Connect, vår integrationsmotor. MQ, vår message broker, som skickar meddelanden mellan system eller applikationer. Och sen Event Streams, som är Event Stream-plattformen baserad på Kafka. Där man kan skapa applikationer som reagerar på saker som händer just nu. Sen Aspera, som kan flytta stora mängder data väldigt snabbt och globalt. Och sen Data Power Gateway som kan skapa kopplingar mellan applikationer och system. Mm. Ja, men det här låter ju jättespännande. Och för er som vill veta lite mer om det här så finns det mer information både på Middlecons och IBMs hemsidor. Hej och tack för denna gång!